Okej, välkomna till programmet. Vi tänkte bara lite kort förklara att idag gör vi inget program under namnet Lunchklubben. Och det finns några skäl till det. Östen, du kan väl berätta några utav dem. Ja, precis. Vi kan ändå kalla det för Lunchklubben fast det inte har någon nyhetsinslag direkt som står för dörren, va? Nej. Men Lunchklubben har ju numera, vilket är jättetrevligt, blivit ett, kan man säga, ganska starkt varumärke med tanke på att det är många tusen som tittar på varje avsnitt, va? Jag tror vi är uppe i någonstans, jag räknade ut för några månader sedan, tror jag var över 450, det kanske nu ligger på 500-600 avsnitt. Vi kör ju nästan varje dag, kan man säga. Ja, jag såg de livesändningarna de senaste tre som jag har gjort de senaste tre söndagarna. De snittar 7140 visningar i genomsnitt. Någon är uppe i 9000, någon är lite lägre då. Det är ju jäkligt roligt och hedrande på något sätt, va? Men det är inte för att jag vill bli hedrad eller du vill bli hedrad, utan det är det att vi har ett gemensamt, kan man kalla det för, lite högtravande kall då. Vi vill nå ut med ett budskap, oftast ett budskap som inte saluförs i mainstream media. Precis. Alltså där man ljuger ihop en och det kan handla om klimatet, det kan handla om kriget i Ukraina, det kan handla om tjofaderittan, EU, FN, you name Ja, it. sådana här stora händelser som Nord Stream har vi gjort otaliga analyser på, och fortfarande så är sanningen höljd i lite grann i ett dunkel. Ja, det är inga bevis någonstans. Nej, inte något tvetydigt i alla fall, eller entydigt. Men vi gör ju som så, det här är ju något man måste förklara. Jag arbetar, Östen, du är pensionär visserligen, men varje gång vi ska göra ett program så krävs det att vi båda två har möjlighet just där och då. Därvid att vi inte alltid sänder i samma klockslag från dag till dag. Och sen är det här med researchen, va? Vi vågar ju inte nu när vi har etablerat oss så pass väl. Vi vågar ju inte ha jättefel i någonting som vi diskuterar, utan det kräver efterforskningar ordentligt innan man så att säga uttalar sig i en fråga. Det önskar jag att våra politiker gjorde på samma sätt, men det gör de inte. Nej, eller mainstream media heller, va? Nej. De kommer med lögn efter lögn. Men också, det är den ena biten, det ska klaffa för både dig och mig vid den tiden vi spelar in, även om det inte är Ja, live. Som det här är, precis. det är inte live. Men så är det, va? Och det är inte lång tid. Vi försöker hålla nere det här på till ungefär runt 15 minuter. Just det. Och det har visat sig då, och även den feedback som vi har fått, att det är ett ganska lagom format och storlek på en sån här sändning. En analys är det oftast. Vi rapar inte bara fakta, utan vi analyserar det så som vi anser. Sen är inte det någon absolut sanning, utan det är Nej. bara för att leverera, så här tänker vi utifrån vårt perspektiv. Sen ska du lyssna såklart, ni som är tittare och lyssnare, på andra också. Och sen vill jag säga så att alla ni, många av de flesta av er, ni är intelligenta, men ni har tyvärr tagits ifrån den här möjligheten att själv kritiskt granska. Men gör det, granska olika och lyssna på vad de har att säga och sen så bilda er egen uppfattning. Inte en uppfattning som alla andra har, bara att det därför skulle vara korrekt. Precis. Men det gör ju det Exakt. också att, ja. Jo, nej, men det brukar vara så också. Vi tittar ju ofta på Swebb-TVs olika typer av program och som av en händelse så brukar det sammanfalla med vad Lunchklubben gjorde dagen innan. Så, men det är ju trevligt. Det är ju absolut så Ja, att det behöver inte innebära att de liksom nej. hämtar bara Nej, exempel. de gör ju på ett annat sätt mycket mer djupgående och längre program också, va? Upp mot över en Ja, precis. timma och så Men ser du vidare. också att de har själv en kvalitetskrav på sin Ja, sändning? Och då kan man precis. säga att det kan ju vara så att om en händelse som inte motverkar, som motsvarar det våra kvalitetskrav. Och det är därför då som vi exempelvis idag inte har hittat en Nej. artikel i mainstream media eller på fria medier framför allt. Jag går igenom kanske ett tiotal olika kanaler och så vidare och plattformar för att hitta någonting som är
som kvalificerar sig in till lunchklubben. Vi kan säga så, för vi tycker att vårt varumärke är så pass starkt, lunchklubben, och etablerat. Och det har ju att vi har så många, vilket är jättekul, lyssnare och tittare. Det beror ju förmodligen på, tror vi, eller hur Håkan, att de faktiskt tycker att kvaliteten är hög här på. Dels de valet av ämnen, men också själva analysen. Ja, precis. Vi kunde ha tagit ett ämne idag till exempel om den statskupp som genomfördes i den afrikanska nationen Gabon den 30 augusti. Men det fanns inte riktigt bra uppgifter att tillgå. Och då lämnar vi det därhän. Det spekuleras i att den nya ledaren i Gabon är antingen Afrikavänlig eller så är han ditsatt av Frankrike. För det är ju en fransk gammal koloni. Och då vågar inte vi djupdyka i det, då informationen är knapphändig. Ja. Så kan det se ut ibland vissa dagar. Och sen imorgon är jag på bilutställning med Moonshine Cruisers. Så då blir det heller ingen lördagsklubb, men då är det lördag. Så då anser jag att jag har rätt att vara ledig. Men jag tar med kameran och Uffe Bergstrand kommer att vara där. Vi kanske ska ha en banderoll för knapptryckarna och göra en liten aktivitet. Så vi får se. Vi får hoppas att vädret är bättre imorgon. Det var jättefint igår här i Stockholmstrakten. Jag satt ute. Och det är helt okej. Okay. Höstdag, sommar, sen sommar kan man säga. Idag så faller regnet stenhårt. Och det är inte alls varmt. Tänk vad livet kan vara orättvist på olika delar av kontinenten. Igår hade vi skyfall här under hela dagen. Till och ifrån. Och däremellan skyfallen så var det vanligt regn. Men idag så... Idag så verkar vi som att det var lite uppehåll och lite regn. Men ja. Jag klagar inte. Klimatet är vad klimatet är. Ja. Det är en läxa som kanske en del av klimathysteriker har att lära också. Va? Lär dig att lyssna på klimatet istället för att säga att klimatet är ett hot och det som sker är ett hot. Mm. Nej, det som är ett hot, det är ju faktiskt miljön. Det är alla gifter, plaster och annat jävla äckel som man släpper ut och dödar folk och natur och djur. Var så finns de landklockorna? Ja, det dyker upp lite ibland va. Men det här är också inom ramen för att när vi kör lunchklubben ska jag vilja påstå. Det är att ta udden av de här alarmisterna. Mm. Alltså, då kan vi bara ta då exempelvis de klimatalarmisterna som ett exempel. Just. Att inte folk ska gå på det. Mm. Alltså, ja. Utifrån vad vi anser, det är nonsens, det är bullshit. Men det finns en agenda och det finns en kan man säga en politiskt korrekt uppfattning i mainstream media. Och det är bara den som går ut. Va? Mm. Och tycker vi då utifrån andra vetenskapliga så att säga, inhämtade fakta att den är gravt falsk. Mm. Då är det läge att gå ut på det eftersom så många blir lurade. Va? Det är ett exempel på hur vi tror att... Vi kan ta bara en kort grej också, en annan analys. Tucker Carlson besökte Budapest och Ungern häromdagen och intervjuade då deras ledare Viktor Orbán. Och det är ganska häpnadsväckande vad han sa. Väldigt uppfriskande häpnadsväckande. Mm. Orbán pratade sig varm om Donald Trump bland annat och menade på att det Trump är den enda som kan få slut på kriget i Ukraina, exempelvis. Och det är ju då en människa som är skarpt kritiserad av de svenska PK-vänster-liberal-fascister. Ja, även av EU alltså. Mm, ja, absolut. Man köper ju inte EUs det här med liksom att ja, det finns ju en mängd olika. Utan han är, som man säger, han värnar om sitt eget land för att uttrycka sig lite PK då. Vilket ingen i EU i övrigt gör, absolut inte Sverige. Nej, man vill ju sätta in en militär resurs nu i Afrika. För att kolonisera tillbaka de länder som bland Niger och Gabon och några till slår sig fria ifrån kolonialismens klor. Men det tycker inte EU om. Nej, utan nej. De ska tryckas tillbaka. Men EU består av kolonistater. Va? Ja, exakt. England har ju i och för sig lämnat då, som kanske inte är de värsta, men det var ju flera kvar va? Det är Portugal och det är Frankrike och det finns andra också. Så att, det jag vill åt, va, det är egentligen naturresurserna i Afrika. Va? Då vill man suga ut dem. Och det är förfärligt att EU ställer upp på något sånt. Va?
Och kamouflera det, lindar in det i någon sorts lögn att det skulle bero på att islamisterna utövar terror. Det är inte alls det handlar om. Ja. Vem bryr sig om vad terrorn sker i Sverige av just islamisterna? Ingen alls. Ändå är vi med i det. Så det är falskt, falskt och åter falskt. Ja. Så att, ja. Ja, men det var en liten förklaring varför vi inte hann med mer än så här idag. Och då ska vi inte sitta och prata för länge, för då blir det ju en lunchklubb i alla fall. Ja, men jag tycker vi kan kalla det för lunchklubben, va? Så här, och så kan vi lägga rubriken så här jobbar och tänker vi och liknande. Du brukar vara duktig på det, Håkan, sätta rubriksättning, så att... Ja, det, jag hittar på någonting. Ja, men jag tror att det är skönt för många att veta att det är ändå en lunchklubb. Men det var ingen sån här en nyhet som kvalar in här nu, som vi har hittat då. Nej, precis. Det var en nyhetstorka idag, ska man säga. Det kanske kommer något, då kanske vi gör en aftonklubb, vad vet jag. Vi får se. Det får tid och rum utvisa. Då säger vi tack till publiken, så hörs vi i rutan igen. Tack, Öystein, som vanligt. Hej då.